Politiker är kriminella, poliser är kriminella. Och den rike lider sällan, vi ser dig kliva in i fällan. Men du vill inte gnälla, så ta ett piller så du slipper känna. Och revolutionären väntar väl på bättre tider som vin i källan. För vi vill kunna leva i frid, så vi blundar hårt och ignorerar det krig som pågår inom oss alla. Men det är väl ingenting vi intresserar oss i, så snälla ge Aslan ett hett tips. Berätta hur jag maxar min Netflix medan jag låter min penna spilla åt alla håll som en sprattlande bläckfisk. För jag är fett piss, trött i själen. Så är det mina vänner som har dött på vägen. Alla mina vänner som är inlåsta för att öppna käften och höjt sin näve. Och jag hoppas bara på att mina fötter bär mig. Hoppas bara på att mina rötter klär mig. För jag kommer aldrig någonsin kunna känna mig hemma här. Spelar ingen roll om jag är född i Sverige. Det är svartskalle, rattejävel. Utanförskap i ett fucked up värde. Det är abstinens, det är knarkaffärer. Det är en klump i halsen, det är brand i själen. Det är exporterade flygvapen. Sverige importerar sin underklass. Ny modell av ett klassamhälle där svensken slipper jobba dubbelpass. Det är slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och de undrar varför jag är systematiskt slaveri. Systematiskt slaveri. Och ni undrar varför jag är systematiskt slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och de undrar varför jag är systematiskt slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och ni undrar varför jag är systematiskt. Huh? Varför jag är systematiskt? För jag ser mitt folk leva i utanförskapet. För de bränner ner platser för de som flytt från krig och vapen. För vi har blivit kallade blatte sen vi gick på dagis. Bert Karlsson är kriminell, Ian är kriminell, Åkesson kriminell, Jakobsson är kriminell, Bildt, Reinfeldt kriminella, Annie Lööf är kriminell. Vi borde arrestera dem alla, kasta dem i en cell. För skiten under våra naglar, för blodet på deras händer, för livet under deras lagar, för mordet på våra vänner. Men de driver oss till att hata, känna hot från våra medmänniskor. Allt medan den verkliga faran är dessa politiker och allt de säger. Det jag känner att det får vara nog nu. För folkhemmet har blivit ett horhus. Där de säger att det bara otur. Så låt oss ge dem något att räkna med till nästa bokslut. För det är slaveri. Systematiskt slaveri. Och de undrar varför jag är systematiskt slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och ni undrar varför jag är systematiskt slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och de undrar varför jag är systematiskt slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och ni undrar varför jag är systematiskt. Där jag ser det samhälle utan samspel. Jag vill slava på fält som anställda utan andel. Överkonsumtion som ger hela samhället tandvis. Vi slavar väntar på frihet som barn väntar på tandfen. De anser sen att det är inte något fel på systemet. Jag håller med, vi ska slava är en del av systemet. Det är det som är felet, att vi ska skita i andra. Att det ska finnas tiggare så det kan finnas en kamp. Att det ska finnas ett botten så det kan finnas en topp. Att du ska slita ut kroppen och måste kriga nonstop. Att du ska tro på lögner tills du ligger på din dödsbädd. Att din lott är dessa förutsättningar som du föds med. Så Kamprad är kriminell, Wallenberg är kriminell, Stefan Persson kriminell, Hans Rafsing kriminell, Melker Schörling kriminell, Isel och Tom är kriminell. Vi borde arrestera dem alla, kasta dem i en cell för slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och de undrar varför jag är systematiskt slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och ni undrar varför jag är systematiskt slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och de undrar varför jag är systematiskt slaveri. Det är systematiskt slaveri. Och ni undrar varför jag är systematiskt. We'll be right back.
home.